Du har pratat om boken och boken är här. Aldrig ensam, alltid ensam. Där är boken. Det är väldigt stor skillnad mellan den bilden som vi får i person i tv och bilden som du ger i boken. Mm. Ett exempel på detta är Mona Sahlin. De resonemang som får i tv är ganska nedsättande. Han talar om att hon är inte tänkare som är hennes styrka. Varför det kommer en bild på tv, på dokumentärserien, och en annan bild på boken? Han det, pratar om efterträdare och han pratar mycket snäll om Mona Sahlin. Ja, och det gör han också i dokumentären. Han säger i dokumentären, det är inte tänkandet som är hennes styrka, utan det är kommunikatörens styrka som är hennes. Och han säger också att hon är en bättre kommunikatör än jag. Så att det intressanta är att han säger positiva och negativa saker om folk. Man kan med samma citatteknik hitta lika många gullepersonuttalanden där han berömmer medarbetare och andra, till och med politiska motståndare. Sen är det mer i boken som är fördjupande och komplicerande. Jag tror aldrig att han har under resans gång sett Mona Sahlin som sin efterträdare. Men när han väl har förlorat makten så accepterar han tanken på att det är hon. Själv ville han ha Anna Lind eller Margot Wallström. Men Mona Sahlin var nog aldrig i hans föreställningsvärld en efterträdare. Mm. Du sa att det 50 timmar finns på den här boken. Mm. Vad kommer att vi få som material på den andras 50 timmar? Det ska vi ge till forskningen, så även det ska publiceras. Och det här är ju en smärta. Man har 100 timmar bra material. Bara lite grann kommer med i tv, då är det ju kul att kunna göra en bok där hälften kommer med. Men resten, alltihopa, är ju intressant för forskare, för andra journalister. Så att det har vi nu startat en bearbetning av, indexering och stavning och så vidare. Så det ska publiceras vartenda ord. Det är en unik öppenhet i ett journalistiskt projekt. Och dokumentärserien, det är någonting unikt i hela historien här i Sverige. Ja, i världen. I världen. Ja. Att man, kanske många andra kommer att göra det som du gjorde. Jag tror det. Nu när vi gör en internationell version så sprids ju den här metodiken. Programmen har haft den största publiken någonsin för en dokumentär. 3 miljoner tittare, 1 miljon på nätet. Den har visats i Norge, Danmark, Finland, Island. Och nu säljer vi en internationell version. Så att det här är ett nytt sätt att porträttera en makthavare. Det är det faktiskt. Som också har en viss vetenskaplig betydelse. Hur kommenterar du statsministerns plötsliga inträde i JKL Group? Har du någonting att säga om det? Om du vill. Jag är väldigt försiktig med att värdera honom. Jag ser mig som journalist. Jag ska berätta det jag har sett, förmedla det jag har hört. Men jag aktar mig faktiskt för att tycka om det är bra eller dåligt. Jag kan väl säga att jag blev förvånad att han gjorde det så snabbt. Mm. Det är något som kanske många kritiserar. Många har kritiserat det, ja. Mm. Men jag går inte in i den rollen. Jag ska fråga ungefär samma fråga. Hur kommer historien att minnas Göran Persson? Ja, då är det intressantare. Ja, han drev och fullföljde framgångsrikt en ekonomisk sanering. Stigande reallöner under hela hans period i makten. Det är stort. Han förde ett skickligt politiskt spel kring EUs utvidgning där jag tror att det spelade verklig roll. Han misslyckas med att skapa den folkrörelse för ett grönt folkhem som han talar om. Det är många frågor som han talar om, har idéer, men han inte lyckats genomföra. Så att bilden kommer, som förstås för alla människor, att vara positiv och negativ. Och de här kommer att väga in, men ekonomin, EUs utvidgning är på den positiva sidan. Att en massa idéer och reformförslag inte blir genomförda. Och sen förstås att han lyckas faktiskt inte vinna ett viktigt val. Varför Anna Lind har inte varit så mycket på själva dokumentärserien, inte heller på boken? Hon var en otroligt mycket person. Kanske du frågade inte så mycket om Anna Lind. Ja, det är kanske en av de saker som jag har frågat för lite om. Jag tror det. Jag har inte frågat om allt jag borde ha frågat om. Ja. Även om jag har frågat så mycket. Och Anna Linds seglade väl fram som en möjlig efterträdare först mot slutet. Så att i historiens ljus så har han nog frågat för lite om henne. Persson hoppades uppenbarligen, och det säger han också i mina intervjuer, att han hade hoppats på henne som efterträdare. Och när hon dog, då förändrades hela efterträdarbilden och blev svårare. Kanske en orsak till att satt kvar. Kanske satt kvar för länge. Mm.
Lars Adaktusson, jag tog honom därför att han är en viktig programledare här i Sverige. Mm. Yes. Det tror jag inte. Jag tror att du har fler tittare än vad han har. Tack så mycket. Sveriges Television gjorde sig till statsminister redskap. Dokumentärserie ordförande Persson har fått uppfattande publicitet. Vad tycker du om det här? Det är viktigt. Han var med i Sveriges Television också. Ja, han var med, men han var helt fel. Vi har inte gjort oss till Perssons aktörer. Det har varit en oberoende självständig journalistik. Adaktusson har gjort det till någon slags affärsidé att när han har lämnat Sveriges Television och när han har andra herrar som styr honom, då är han väldigt kritisk mot sin gamla arbetsgivare. Det hade varit mer hedervärt för honom att säga någonting sånt när han var anställd av oss. Nu tycker jag det tappar i trovärdighet. Okej, tack. Hur kom du på idén att det spelar en sån lång tid med statsministern? Ja, efteråt kan man ju undra hur gick det. Det var så här. Att som politisk reporter så förde jag bakgrundssamtal med politiker från höger till vänster. Hur gick det till? Hur går det till? Och då lovade de sig, berätta för mig. Viktor, du är min källa. Berätta för mig hur det går till. Berätta hur du tänker. Jag lovar dig att inte tala om att det är du som har sagt det. Det är ett bakgrundssamtal. Du får vara anonym. Den svenska grundlagen skyddar dig. Ingen myndighet får efterforska dig. Jag kan få fängelse om jag talar om att det är du. Och så jobbar man som politisk reporter över hela fältet. En av dem som jag pratade med var finanspolitisk talesman för Socialdemokraterna. Sen blev han finansminister och så blev han statsministerkandidat. Aha. Och då frågade de, tänk om vi skulle spela in de här samtalen och sända dem när de har slutat. Och varken han eller jag hade hört talas om någon sån vågad idé. Och det fick honom att tända på det. Okej, vi gör det. Intressant. Och det var ju en chansning från bägge sidor. Den visste ju inte intressant historien. Mm. Tycker du Erik, att journalister har mer makt idag än någonsin tidigare? Om det är så, hur ska man använda makten på en ansvarig sätt? Vi ska ge medborgarna verktyg att fungera som medborgare. Som enskild journalist så tror jag att man har mindre makt idag. Därför att det finns så många. Det finns så många kanaler. När jag var chef för Ekoredaktionen, då kunde man nästan säga ett folk, ett land, en nyhetsredaktion. Vi var så få som bedömde vad som skulle komma ut till folket som nyheter. Idag finns det 250 tv-kanaler som kan ses i Sverige. 250. Så att, ja, då var det nummer 7, det är ju ganska bra det, men det finns 250. Det är därför vi kämpar på nummer 7. Ja visst, det var det. Och när det är så många så blir ju varje enskild röst mindre värd och hörs mindre. Så att det har gjort att den individuella journalistmakten har ökat. Sen makten för journalistiken i stort är nog väldigt stor. Men den kan ju å andra sidan peka åt olika håll, så det är ingen entydig makt. Man måste umgås med makthavarna för att ha mer information. Det är som jag vill gärna veta. Man kan vara vänlig utan att vara vän. Man kan umgås i meningen, man kan träffas och prata utan att bli deras klient. Men oberoendet för journalistiken, det innebär i grunden att det är bara den journalistiska bedömningen som avgör vad vi ska publicera. Det ska inte finnas någon dold agenda. Du ska inte styras av en dold politisk dagordning, att du ska påverka någon på ett visst sätt. Du ska inte styras av dolda ekonomiska intressen, att jag säger det här eller gör det här därför att det gynnar ett visst kommersiellt intresse. Så oberoende, det innebär fri från politisk påverkan och politisk styrning eller politisk agenda och frihet från kommersiella intressen. Det är därför vi på Sveriges Television så stolt säger att vi är den fria televisionen, därför att vi har det här dubbla oberoendet. Bästa granskningen, bästa motmakten mot den journalistiska makten, det är ju mångfald. Att det finns många olika röster. Jag tycker det är bra. Det var inget roligt och inget bra att vara chef för en monopolredaktion. Det är mycket mer spännande att vara chef för en redaktion som möter många andra röster.